den långa sak. Klipper gräset. Du får fråga. Vem frågar? Det är frågan jag ställde nyss. Du satt aldrig i frågan. Jag känner! En fråga till. Det är sant. Idiot. Vem är den långa sak klipper gräset säger? En bil. Brandigt. Det är en bil. Det är ingen bil, idiot. Det är en hund. Det är ingen hund. Ja, det är ormen! Det är bra! Vilken tugg jag på? Nu ska jag ställa en fråga till dig. Läsa boken! Sidan 7. Den läsa